Hej på er och välkomna till en vlogg igen. Det som händer nu är att jag håller på att rensa i min garderob. Jag nämnde det typ i min senaste video att jag har rensat. Men jag har rensat mer. Jag vet inte vad det är som händer, men jag kände bara att jag måste rensa lite. Det är inte så att jag slänger kläderna, utan jag liksom lämnar in dem i en sån här insamling så att folk som behöver dem får dem. Alltså det samlas mycket kläder i min garderob. Det kommer hela tiden in massa nya plagg och man tröttnar på andra plagg som man har använt 1000 gånger. Så att därför brukar jag ofta liksom rensa för att ha bara plagg som jag använder. För att har jag inte använt den där tröjan på ett halvår, då behöver inte jag ha kvar den i ett halvår till. Det är lite så jag tänker. Så ni ska få se här, det är väldigt kaos här. Jag vet ärligt talat inte vart den här impulsen kommer ifrån. Som jag nämnde i min tidigare vlogg så har det varit lite så här med mitt mående. Jag vet inte, detta kanske är bra för mig. I have no clue, alltså kläderna måste bort oavsett. Här har jag liksom fått fnatt och bara liksom kastat ut från den här garderoben. Jag är nog inte klar här än. Jag har redan rensat massa, som ni ser i den här och i den här. Vi ska kika lite och se vad det egentligen är jag har dratt ut. I den här garderoben så har det typ bara varit plagg från Chiquelle där. Och jag använder liksom dem konstant. Då blir det ju att man tröttnar till slut. Och det har jag gjort. Så att det är mycket plagg från Chiquelle. Men alltså, den här tröjan, den har jag använt 1000 gånger att jag inte vill titta på den igen. Men det var ju så att jag har varit väldigt inne i färg för typ något år sedan eller två. Och Chiquelle hade mycket färg. Så att då blev det att jag har mycket sånt där helt enkelt. Nu har jag liksom använt dem så många gånger att jag inte vill se dem igen. Det är lite så. Jag vet att ni kanske känner igen den. Jag har använt den så mycket. Jag var ju helt besatt av gul. Jag har även den här. Alltså gult, jag använder det hela tiden. Och jag känner att jag behöver inte ha dem där mer. En tröja från H&M som jag typ knappt har använt någon gång. Alltså det här är inte min färg. Nej. Jo, alltså de här t-shirterna. Jag minns att jag använde de här konstant i 8:an. Alltså, ja, vad är det? 2016. Så det är ju ett antal år sedan. Jag hade ju den här stilen då. Jag har ju haft alla möjliga stilar. En sån här typ av t-shirt hade jag konstant. Alltid det här sportiga typ. Ja, alltså det här var Lisa i 8:an. Wow, jag använder den här. Och så hade jag den här till typ träningsshorts på sommaren. Och så hade jag min Adidas rygga liksom. Här har vi en tröja som jag inte ens har använt. Den var lite lång i ärmarna. Och så har den så här volang, så det har inte blivit att jag använt den. Så då tänker jag, då kan någon annan få använda den. Den här är så gammal, alltså den är säkert typ 3-4 år gammal. Det måste den vara. Hade jag den här 7:an till och med? Jag tror det. Som ni vet så har jag haft alla möjliga stilar under liksom min högstadietid. Och det har jag verkligen uppskattat, att jag har utforskat det så mycket som jag har gjort. Och att jag inte liksom hållit tillbaka mig, utan att jag verkligen har, jag har satt på mig precis det jag vill ha på mig och precis det jag tycker är fint och snyggt. Jag är väldigt tacksam över det i längden. Och det är verkligen någonting jag vill pusha er till också liksom. Att skit i vad andra tycker. Ha på er det ni tycker är fint. Alltså det är verkligen så. Också så här färg. Jag gillar ju alltså blått. Jag passar ju blått. Vänta, ska jag ha kvar den här? Jag tycker själv att jag passar väldigt bra i blått. Och jag var inställd på att jag skulle slänga den här. Eller nej, ge bort den menar jag. Jag har ju den här i röd också. Jag är lite så här rädd för färg nu för tiden. Nämen. Ska jag ha kvar den här? Ska jag sätta på mig dem? Nu blev jag så här, jag tyckte jag var fin i färg nu helt plötsligt. Vad gör jag nu? Så här, jag skulle ju rensa, inte ha kvar. Ah, märkligt alltså. Vi testar. Här har vi den. Vad tycker ni? Alltså, nu fick jag ju lite så här beslutsångest här. Nu har inte jag några smycken på mig för att jag har, ja, den här turtlenecken liksom. Men vad tycker ni? Ska jag ha kvar den ändå? Alltså jag tycker själv att jag passar väldigt bra i alltså den här typen av ljusblå, samma sak med jeansen. Men kanske att man har kvar den här ändå. Den är ju charmig också liksom med det här liksom så. Okej, här har vi då den röda. Alltså nu behöver jag råd. Röd liksom. Alltså den blåa har jag ju kommit fram till att den ska ha kvar. Men den här, jag vet inte, vad tycker ni? Den är verkligen så här out there. Let me know. Jag har använt den så mycket, jag har den här svart också. Och den är liksom så använd att jag inte pallar se den längre. Här är också en sån som jag använde i 8:an. Jag har ju som sagt 2 säckar här. Och sen så har jag även en säck i studion. För att jag har ju mina jackor där. Så att då har jag rensat massa jackor. Och sen så ska jag nu ta och rensa skor. Oj, oj, oj. Alltså den här väskan har jag typ aldrig använt. Men den ser ju på riktigt ut som Lotta på Bråkmakargatan. Det är typ lite otäckt. Så den ska vi inte ha kvar. Så mycket skor. Alltså jag använder ju typ inte såna här sportskor. Så det är ju inte någon idé att jag har kvar dem. De är från 2016. Wow. Alltså jag har ju mina såna här Nike
Air Force. Jag har också Air Max. Alltså de här, de här är ju liksom från sjuan. Sexan, sjuan. Jag passar ju fortfarande i dem, så att jag har ju kvar dem. Men det är inte så att de används så flitigt, just nu i alla fall. De här var för stora, så vi är bort dem. Jag har haft de här i flera år, använt dem sönder liksom under sommaren. Det har varit mina go-to, men de här kan jag inte ha kvar längre. De här, alltså man borde typ slänga dem. Ingen vill ju ha de här. De här par skorna, det är så här Stan Smith. Och de är ju från, alltså när jag gick i åttan med min sån här sportiga stil. Och jag har ju inte använt dem sen dess. Men jag känner att jag kan ju ha kvar dem. I hopp om att det kanske blir trendigt med färgglada skor. De är ju lite, alltså coola ändå. Tänk de här till den här outfiten. Alltså det är inte helt fel. Nej men jag tror, jag har kvar dem. Nej men jag tror faktiskt att det här var allt. Och nu så måste jag lyfta in allting i bilen. Och mamma och pappa som bara, ja men du ska inte köpa en kombi. Och sen så nu, de har sagt flera gånger, fy vad bra att du köpte en kombi. Jag vet. De måste lära sig att lita på mig. Och som ni ser, jag har en sån här denim on denim look som jag vill fota. Och alltså det luktar så mycket melongodis här alltså. Det är fruktansvärt. Det är så äckligt. Folk där. Det är här man hänger. Jaha, Malle, vi kommer behöva hjälpas åt alltså, för det här kommer inte gå. Du håller kameran och jag kastar, menar du? Jag kan använda den här musiken. Ja, men stäng av gärna. Jaja. We're going to London. Oh yeah. Aren't we? That's exciting. Some Korean rubbish. I'm going to swing the army bomb. You will leave London being an army. I don't think so. I definitely think so. Nu ska vi få det här avklarat. Yes, sir. Jag gillar inte dina photo sessions. Jag behöver kameran. Okej. Okay. Alltså, de här som jobbar här, de känner igen mig. De, för jag har ju varit här innan och fotat. Fy, vad kallt det är. Ja. Nej, men jag tror vi har något bra då. Men, var går du? Hon går till sin bil. Ja, det var märkligt. Ida kommer hem på fredag och jag åker på fredag. Jag förstår inte. Vi kommer inte se varandra på jättelänge. Hon åkte igår och jag kom hem på måndag, en vecka. Uh-huh. I min förra video så sa jag att jag är lite nedstämd just nu. Så min bror Mats hade sett den videon. Så han hade tydligen swishat till mamma för att jag ska kunna köpa chips och dipp. Tack brorsan. Precis vad jag behöver. Så, jag har köpt mig mat. Vi ska äta och så ska vi kolla på Oprah-intervjun med de killarna som var med i Leaving Neverland-dokumentärserien. Vi såg båda de delarna igår. Cola. Vanlig cola. Fight me, alltså på riktigt. Chips, gräddfil, dipp. Ska vi öppna det här eller? Ja, just det. Jag ska göra en ny dyrt versus billigt, så ni ska inte få se vad det här är. Jag kan inte gå runt med jeans när jag är hemma. Alltså det är liksom så här, det händer inte. Utan direkt när jag kommer hem så byter jag alltid om. Det här är liksom min uniform. Alltså jag blir lite så här triggad typ när jag är med någon. Det första jag gör när jag kommer hem, det är liksom att ja, men byta om till mjukis. Och den personen kan liksom ha jeans på sig tills man ska gå och lägga sig. Jag fattar där inte. Det är så här det ska vara. Mjukis, mjukis, mjukis. Åh, alltså, varför har vi en gran? Jag vet inte. Oj, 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 okej, vänta. Ni vet ju, jag spiller, jag tappar, jag är sönder. Och det har hänt igen. Alltså, pappa insisterar, jag vet inte varför. Han vill väl vara ett med naturen eller någonting. Så att han hade tagit en liten sån här grangrej och ställt ett glas med vatten. Det var våra julgran. Var det vår julgran? Ja. Min familj. Jag undrar. Ni ser ju hur det går. Man ska inte ha sånt här nära mig. Okay. It's time for Oprah. I taped 217 episodes on sexual abuse. Okej, okay, så klockan är 4 och jag har suttit i köket i flera timmar. Först var det så att jag åt. Sen efter det så hade jag massa mail.
att svara på. Det tog ett bra tag. Det kan vara så att jag har suttit där i typ 3 timmar. Det som händer nu är att jag ska kolla igenom bilderna och redigera bilder. Och sen så har jag ännu mer jobb att göra. Nu är jag klar med det jag ska göra. Klockan är 6:30. Nu ska jag gå in, för jag och mamma, vi ska kolla på någonting. Alltså, vi bara kollar på grejer hela tiden. Nu kommer det bli mörkt. Oj, oj, oj. Det blir nog något Michael Jackson relaterat igen. Ah, vi har fastnat för det där. In 1992, Jackson was a plastic surgery freak show. He was the king of the pop. Okej, hörni, nu är det dags för mig att gå och lägga mig. Jag är så fruktansvärt trött. Alltså jag är inne i en period där jag lägger mig så himla tidigt. Alltså jag, ja, klockan är 10:30 liksom. Vad gör jag? Ett tag hade jag en period där jag liksom la mig 1:30, 2 varje natt. Alltså det är fett märkligt. Men alltså det är väl bara bra att lägga sig i tid, tänker jag. Så ta gärna och gilla videon om ni tyckte om den. Glöm inte att prenumerera och klicka i klockan. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!